ร่างอีกเมนอีกเก็บอีกนะคะได้ดีฟิตแต่แห่ห้องมาห้องอ๋อห้องมาห้องดีฟิตแล้วครัวไงยายมองมาของครัวแห่ยอกแห่ยอกหืมว่าชิบูดฮะเมียนความเก็บมาลานซาบาลานซ่าแบบแล้วซึ่งรีไซเคิลนะคุณมีด้วยให้ว่าชิคุดซิดใช่ๆบริยานวาสก็ดูดีกันเหรอวิสกี้มีไหมมีวิสกี้เด็กโบราณอยากได้วิสกี้ใช่ไหมโอ้เจ้าเอาเหล้าเอาเหล้าเรามีมากๆได้ยังแต่เยอะพอนะได้เลยว่าชิคุดก็ได้ไม่โดนแต่เป็นดินก่อนนะวิสกี้มันวินดูห้องบัตตันโอ้ตัวเอาน้ำไหมดูคันซิดอินเนี่ยดูคันโฟวัตตันดูคันฟิตตะพลัดเนี่ยนี่อีกนะพอได้ยอบสเตโกอุดเมนิมัดซิดดิสก้าโอ้ดิสก้าว่าชิคุดเล็กโอ้โลลันยูไม่บอกว่าแข็งแต่อินมันดูแอบรอทรากินมาไม่พอสักบอกให้แม่แอบก็อีเขามากเพราะว่าใหญ่มองกินแล้วโอเคเฮ้ยสับมาได้ไหมคะมาได้ฮัสลิงอ่ะเลยYes, sir. Ah, so you should have good your time. Yeah, that's a good thing. And I'm going to go to the cafe. Yeah, for a broad look. This is a good cafe. I'm going to go to the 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 cafe.Nej, men jag är inte duktig. Jag vill inte ens ta någon kaffe. Jag har så mycket sur också. Ja, inte från kaffe alla fall. Det är bra. Det är bra. Min har jag sur sexy på ett år. Tror du? Ja, jag käkar tabletter sina helvete, men det hjälper inte.Vi höll han på igår hemma hos Marcus. Ställde han ut och frågade allihop om de hade några tabletter för halsbränna. Det slutade med att Sandra då, som är 16, hon hade. Ja, så då fick han två stycken. Det var Erika med det här, Kimmel och Thomas. Helvete vad de höll på med det skulle ha tabletter. Det hade ju han. Han hade ju lager. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Det säkert nog med person eller Losek eller något. Ja, det var det. Jag visste inte vad det var. Det var så man kan tänka. Man var på en helt hejde. Åh, oh, men det var hemskt. Det är blanskt. Fyller dem på öl. Jag tänkte att man inte var helt hejde. Men om inte öl så var det något annat mer. Då var det ju visken då. Ja. Eller kaffe. Ja. Hej med kanske, Anna. Vi börjar väl med kaffe. Vill du ha en till? Va? Kaffe. Har du träffat? Nej, det är bra. Då sätter Thomas ut nu. Ja, kanske du ska ha med att jag har med mig kaffe och du tog mig i vår. Fösten. Ja, ja. Har han gått hem va? Ja. Gick han kan få ett kassat med vad han har på. Men det är för tid. Jo, jag förstår det. Det är bra. Alltså? Ja. Det var ännu mer positivt. Han hade inte ens fått 60. Nej, när man tittar på honom så tror man att han inte har mycket kvar att leva. Han ser sjuk ut på honom. Ja, okej, det är här för att man har... Det gjorde han sist jag såg. Han har fått det tillsammans. Det är ett år som inte fattar. Man kan lämpa sig kammal och någon gång för att man kan lämna sig till en barn. Det är inte så länge sedan. Han har ett bra samma. Gå. Förr gå. สบายเส้นหลังเป็นมอสโมเดลยุ่งยากแต่ฮันก็ไม่ต้องลีตาบอลฮันใส่เรื่องอะไรก็ลาสวามบุรุษ
ใส่ลูกใส่ลาไปไงสิจองไปไงแล้วนั่นเห็นแนงกับของว่าจะมีอุ๊บอัมบารากูยูยูเอ็นรามินเลยใช่ไหมมาเอ็นโอเปกินกันสลบไปสลบมาลองดูเมียแม่มาได้แสดงคำนั้นกับเวียดจูอันนั้นสูตรตายเมียเนี่ยมีสกัลล่ะเอ้ามันอันฟิกเกอร์ห้อยเรสไม่เห็นสุริยาสิคนกินคนก็เมาอะไรเวลากันนะสักกินมากก็เมาการนี้ตัวว่าจะเฮชอปกันการนี้ตัวเราลงทิ้งหมดเอาไว้สตูมัน Ja, det var ju psoriasis. Ja, för att kunna göra någonting och att det skulle kunna bli lite bättre, då måste han gå ner i vikt. Han måste imponera. Jag ska ta kitt barn, jag ska ta kitt barn, jag ska ta kitt barn. Jag ska ta kitt barn. Hörde han nu? Nu är det här, nu är det här. Och sen var det andra.